Hej hej, välkomna till Sommarpodden med mig, Jenny Fahl, som spelar. Vad spelar vi idag? Jo, vi spelar Fallout Shelter. Fallout Shelter. Här är en gubbe. Han här är fin, tror jag. Han ska in. Aj. Kan vi... Hur tar man hand då? Hej hej. Ja. Så drar vi ner honom dit. Hon då? Vad är hon bra på? Kan vi... Okej, båda de ska in på elen. Trevligt. Var bytte hon kläder precis? Och blev hon vetare? Det vet inte jag. I alla fall, idag spelar vi Fallout Shelter. Oh shit, vad mycket man kan bygga här under. Det är ett spel som är baserat på typ efter Fallout 4 av dem. För att, vad heter det? Vänta, jag ska bara höra på låten. Bam! Bam! Men det här är ett spel som är efter typ Fallout 4. Och då så är typ alla, hela världen typ sönder. Ja. Sönder, helt enkelt. Så att det kommer in massa personer som är rädda för... Ja, världen typ. Eller som är rädda för utanför världen här typ. Så det är typ flyktingar som kommer ner i en underbas. För att de ska skydda sig, typ som ett skyddsrum då. Och då ska man bygga en, ja, typ community. Tyck. Här har vi några, vad är de? Här kommer de. Oh shit, han här testar vi. Han är inte bra på någonting. Vi... Ja, vad fan va? Plus ett. Vad är den? Då kör vi där. Och då får hon vara där. Hon då? 0-1. Där är hon. Bra då. Bam. Tack. Hon då? Hon är inte heller så himla bra. Så vi sätter henne på. Ja. Så, sen har vi dig då. Du är bra. Du är bra. Agility, men vi har ju inte det. Så du får gå och äta lite här. Ja. Oj, vad du var. Minus ett. Vi sätter dig där. Kan du, där, sätter vi dig. Oj, vad många hus man rum man kunde bygga nu. Har vi något? Ja, det är klart vi har väl. Kan den? Varför kan den inte? Jaha, så jag måste göra så här nu också. Okej. Tips om. Så då har vi det här. 64, går den uppåt? Ja. Kan den så? Det här kommer bli jobbigt. Plus en, det kommer en till person nu, tror jag. Japp. Vad är han bra på då? What? Vad är han bra på? Han är... Jag vet inte vad han är bäst på, men vi får se det då. Det då. Så vi kan 0, minus 1, 0, 1. Jag är inte inne i hissen mig. Minus 1, 0. Ja, du får vara där för mig. Ja. Och jag har 300 spänn där. Kan den... Så, sluta nu! Så. El. Alltid bra att ha el. Så gött. Gött ska det vara det. Har vi några... Nähä. Åh, man kan ha husdjur. Jag bara skojar. Jag har spelat detta på iPaden.
Eller jag spelar. Jag började detta pipeline igår. Det var jättekul tills allt ballade ur och det hände en massa saker. Jag var mycket bättre än här. Jag var asgrym. Jag glömde vad jag gjorde så att det här skulle bli bättre. Uppgraderade jag inte något? Hur får det här? YOLO! Oh, en lootbox! Så, vi lootar lite. Ett kort, 500 spänn, det är väl bra. Oh! Ah, en flaska. Oh, såna är bra. Såna är bra. Ja, en katt! Lusk, rusk, tusk. Vem ska vara Vallufo då? Den här får bli Vallufo. Vallufo. Så. Och han ska vara en katt. Så. Yay! Så nu har jag en katt, tror jag. Ja. Nu kommer det fler personer. Japp, och du är lite dålig. Därför sätter vi dig. Musen 0-0. Alltså, varför är alla så dåliga? Det här vi måste... Jag kommer aldrig lära mig det här. Då får vi väl bygga en sån där. En till... Bam, bam! Umba bimba! Oj, vad stor den blev. Den blev blumbla blim blim snor. Lyckades med extra mycket snor. Level up! Och en till! 1000 spänn! Alltså, det här går mycket bättre än vad det brukar gå. Någonting. Oh, den där ska vi sätta på Vallufo. Yay! Och en tröja, trevligt. Det här var ju bra. Det här går jättebra. Får saker redan i början. Okej. Vallufo. Pistol. Coolare tröja. Gud vad jag är cool. Complete dead. Ser ni, jag är cool alltså. Jag är ju så himla cool. Där är jag. Här är dem. Okej. Nio personer. Har vi gjort någonting? Här har vi nio sådana. Okej. Collect 50 water. Har vi water? Här har vi water. Ja, då varsar vi lite. Tack så mycket. Och så uppgraderar vi den. Vad ska vi göra nu? Måste alltid klicka på escape. Ordvanen. Nej. Kan den. Hur många? Där har vi den. Och det är jättebra då. Eftersom att det var så långt på. Har vi den? Ja, ja. Här vill jag. Kan fläsk. Så ja. Och så. Pet. Ja. Varför inte väl nu satt. Oj, det har kommit en person. Vad är du bra på? Så. Ja. Då drar vi ner dig till... Vi sätter dig där så länge. Nu kommer hon typ gå.
Vad ska hon vara? Hon får vara där. Kan vi till vårt rumboretal? Bam! Bam! Allt är bra med el. Nej förresten, hon får jobba med elen. Hallå. Det är en gubbe som joggar lite i huset. Ner dit. Tack så mycket, den där. Ja då. Kan den öppna? Så, och sen. Ja då. Titta katten! Collect water. Ja, ja. Nu ska vi fixa. Nu har vi 200 spänn. Det var ju lite dåligt. Har vi några boxes? Nej, okej. Okay. Jag vill inte köpa den här. Nej, okej. Okay. Jaha. Oh. Det låter som de så här dricker ur ett sugrör och så här. Oj, de där behöver vi hager. Där är jag på iPaden. Okej. Det går ju aldrig att stänga av den på riktigt liksom. Varför kommer det folk hela tiden? Vad är du bra på då? Du måste ju stå så här nära hela tiden. Du är inte bra på så mycket. Nej, här då får du vara någon annanstans. Inte där. Nej, vänta. Nej. Så, och du. Du får stå och vakta lite. Det får du göra. Jag äger ju. Så där är Valufo tror jag. Ja, Valufo. Sen har vi Tagvin. Så har vi vapen till land. Nej, okej. Okay. Ja. Och det här får vara. Är det här? Bullen 2006. Och det här får vara. Men du. Ville Pigson. Ja, det får det vara. Här har vi lite. Uff. Buff. Vi har ju typ två i varje. Vi har fler i varje. Vi får ju bygga nya hus och så. Så kommer en till person. Trevligt. Vad är den personen bra på? Typ ingenting. Han får väl vara där. Oh, room unlock. Oh, vad blir det för room? Jag vet. Ett sånt room. Vi behöver bygga ett sånt room då. Ta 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 ta
Åh, det här låten. Men om vi gör så här då. Ja. Så. Hör ni? Det är rätt bra. Vad gör jag? Vad gör jag? What I doing? Åh, 46,50. El, tack. Tack så mycket. Planet 100 power. Okej. Det kan vi inte. Ja. Där behöver vi bygga. Men först dra ner kontrollspeed lite. Så hur blir det? Så nu ja. Så nu kan vi. Fortfarande för mycket. Skit i det. Där är de står sig inte och pratar. Han här måste göra något. Minus en, noll. Det här har han varit dålig på att göra saker. Men vi är en steg. Okej, lite där. Så här är grand value. Oh, det var två. Sex. Här har vi en. Det var två. Sex. Oh, jag trodde att det där såg ut som Mr. Mime lite. Så här, då ser det lite ut som Mr. Mime faktiskt. Där. Där. Alltså den där katten är så söt. Jag vill inte skada den som mitt vapen. Det är vad dåligt mitt vapen är. Jag älskar den här låten. Det låter som en adventure-låt. Den där kan vi inte. Jaha, det är väl samma. Varför kan vi inte. Så ja. Åh, en lootbox! Okej. Jaha. Kamera. Pengar. Jaha. Ja, det var ju dåliga saker i den. Fast det kan vara bra. Den här döper vi om till. Så. Och hon får en. Jacket. En till box. Alltså jag äger. Då kör vi. Food, jaha. Jaha. Den här ska jag ha på min gubbe. Dörligt. Thank you.
Nej, den är ju asbra. Den måste jag ju faktiskt... Varför ser jag typ en doktor? Jag ska inte ha doktorkläder, jag ska ju ha... Nej! Så, och vad är... Bullen. Bullen! Ja, han kan få armen för han är ju en bulle. Ville Pigson, han kan ju få en doktorsarmen för han är en galen man. Person, vetenskapsman. Skit i det. Så det är ju bra. Har vi någon som hon kan ha då? Nähä, okej. Kelly Fox. What does the fox? Ja men vad ska man ha? Snusk kaka. Så. Vad ska du heta då? Liten häst. Så får hon heta. Här har vi kallat handra på vatten. Ja, men jag måste göra så här. Kan den där. Så här vi och sen går vi in här. Ja. Jaha. Så har vi Gud, vad bak alla saker där. Den. Där har vi den. Jag tror inte den där kör ut. Jaha. Jank. Trevligt. Så. Så. Och så sa vi ingenting. Okej. Men någon gång där. Ja, jag kommer inte få någon box i alla fall när jag klarar de här. Sen är det Ruvetland. Ja, den kan jag ju ta. Men först måste jag levla upp de här gubbarna lite. Vet du hur mycket kostar det att levla upp? Ja, just det. Jag vet vad vi skulle köpa. Vi skulle eller bygga en sån här. Jaha. Snuskkaka. Det där var inte snuskkaka. Snuskkaka ska ner dit. Snuskkaka. Du ska ner. Hoppas du tycker om ditt nya liv. Din lilla snuskiga kaka. Vi kan bygga en till. Men det ska vi inte för att vi ska uppgradera den här. Ja. Oj, vad coolt det ser ut. Jag vet att det här kanske var en lite dålig idé att uppgradera den här. Men nej, det var det inte. För jag tycker om att uppgradera sånt. För det är mitt liv. I love it. And I love it too much. I love it. Aj, vad mycket det kostar att uppgradera den. Det är... Hinner vi inte med. Då får vi såhär. Åh nej, vi failade. Kommer det börja brinna nu? Japp. Aj, nu kommer det börja brinna. För att om man failar. Då kommer det här gå. Vänta, var är katten? Där uppe är katten. Katten! Så. Kommer katten tillbaks nu? Katten! Där ja. Katten kommer tillbaks. Men om man failar så kan det komma dels monster och dels att det börjar brinna. Så kan det hända. Alltså man kan ju bygga en så himla stor bas och så här, radera stenar. Jaha. Alltså man kan ju bygga hur stor bas som helst. Det är så här liten bas. Det här är ju helt sjukt. Alltså liksom ja. Kan vi? Nej, jag vågar inte rusha den. Nej, den är full uppgraderad. Just det. Den här är inte uppgraderad alls. Fast jag tror inte att vi ska det. Vi ska nog inte uppgradera den. Vi behöver nog köpa. Ska
Vi kan köpa... Vi köper en sån. Nej, det gör vi inte. Vet du vad vi gör? Vi gör så här då. Kan vi uppgradera den? Nej, det kan vi inte. Det var ju dåligt. Eller ja, dåligt då. Låt den! Det är en bra låt. Nej, faktiskt inte, men bra. Kan det? Collect under power! Tack så mycket! Har vi fler nu? Nej, vi har inte riktigt. Vi får väl collecta han ut i Westland då. Du, Valle, får, kan du? Så, och så kastar vi ut dig. Hej då! Går du? Nej. Kastar ut dig, sa jag. Så. Då var det en. Och en. Så, explore. Så, explora. Japp, de explorar och så tar han sin pistol ut. Nej, inte sikta på dem där! Så. Vad hände? Hände det något då? Hej då! Trevlig resa, hoppas du inte dör. Hoppas kanske fienden. Ahaha! Den är ju cool. Då har vi en vakt här. Hon behöver ett vapen. Liten häst behöver ett vapen. Hejdå! Boop. Herpy där. Nej. Jävla baby driver. Hej. Horseless expansion started. If you just unbox our bones. Jaha, han springer nu där. Trevligt. Vad är han där än? Exploring, man. Trevligt. Där. Bam. Så. Och lite vatten. Woho. Vad ska vi ha mer? Inte sluta. Kan vi? Nej. Nähä. Massor av boxes. Vi har ju rätt många boxes. Eller vi har inte, men vi har öppnat rätt många boxes. Unlock here. Vi har ju några bosses. You are a little boss. No, you're my little boss. Ska jag bygga en till? Jag kör på. Oh, man. Level up. Vad en stort läger det blev. Kan vi skicka dit någon? Han. Jag får åka ner dit. Nu har vi i alla fall några. Vad gör han? Vad gör du? Vad gör du? Hallå? Kör du den? Eller tvättar du? Jag önskar att man kunde se runt. Alltså, vad är det han gör? Nej. Är det bullet från 6, level 3? Level 2? Ja, är bullen den bästa nu? Ja.
Bullen är den bästa. Get North Father. X1, XP. 3, dritt. 3 av rätt. Där. BBB. Jag ska försöka få 100 åter. Det blir lätt. 10 av 50 bara. Okej. Okay. Kör. Nej. Nej. Jo, kör. Yay! Olevra, level 3. Vem var det nu igen? Vi vill ha Pixam! Trevligt. Vi behöver... Kan den flytta? Så. Hur lång tid tar det? 300 spänn. Det där kan vi fixa faktiskt. Ville Pigsan Valle få tratten, tagvin, snuskkaka, Marie Fox. Vi får ta... Mr. Fox. Ja, även om det är tjej. Här har vi... De heter ju så konstigt i efternamn. Dark Lord. Nej, Dirk. Dark Lord. Trevligt. Level up! Yay! Vem är det här? Tratten. Hon levlade upp. Tagvin. Där står en annan person. Hon får heta... Utbörlingen. Den här snuskkaka är nere här. Med... Grang-ging-ging. Det är han som ser så konstigt. Han får heta något annat. Han får heta... Bilen får han heta. Bilen. Kolla efter. Ja. Och level 3. Är min gubbe level 3? Eller är min Evalu för level 3 igen? Nej. Han är mitt level 2. Mole rat. Döda den. One mole rat. Has been killed. Aj. Ja, han får fortsätta sin lilla färd. Har vi några? Nej, okej. Det här kommer nog bli ett långt avsnitt bara för att jag älskar detta spelet. Har vi dig här? Nej, men du! Du får vara kvar där. Vem är du? Dark Lord, okej. Du är Mr. Fox. Här har vi... Det får vara... Vad ska det här vara? Dogge. Ja. Dogge får det vara. Har vi någon? Nej, det hade vi inte. Logik. Det är gott. Gud vad världen ser tråkig ut liksom. Och vi har inte ens något att odla här. Vi har... Är det där något? Är det där mat? Vi kör. Fail. Jag tittar inte. Ja! Det failade inte. Det var bra. Hur mycket el får vi? Om 6 sekunder får vi 15 el. Det är bra, för då kommer vi tydbyggna, tror jag.
tror jag. Och hur mycket el har vi redan kollektat då? Kollekt 100 båtar. Vi behöver sätta en tjej där. Ja, hon får dit så att hon kan föda barn. Boom! Hallå! Jag har låten. Trevligt. Åh nej! Hur kunde det bli... Hur kunde det eldats? Jag vet inte. Nu står de där och pratar. Är de kära nu? Nej. Men det här är ju rätt bra. Ja, nu blir de ju troja. Nej, okej. Går det för hand på expansionen? Mm. 20 XP. I did it. The source log is dead. My blister help. Brex. Hur det här är bra, hur det här de pratar fortfarande. Hur det här, det låter rätt mycket. Amen du! Du måste sluta. Nej, du stannar där. Här var det några tror jag. Vad är det detta för dem? 1125 kostar det. Jag hur lång tid kostar 2000! Oj, oj, oj! Aj, aj, aj! Aj, aj, aj! Där! 800 water. Trevligt! Är det några? Kan de... Ja, det är han som har den där. Har vi... Vad är... Nähä! Då har vi väl... Bam! Hur mycket el har vi? 150 av 150. Det är ju bra. Tror jag. Ja! Rush! Bam! Skars! Vi kör igen. Och så, nu kommer det fejla. Nej, det gick. Kan vi... Bam. Har du något sätt vi kan få loot box? Nej. Ja, ja. Det var ju tråkigt. Så himla tråkigt. Vi måste rusha den här. Nu kommer det bli fel. Nej. Alltså, gud vad lätt det är att rusha nu. Oh, en gång till. Nej, nu kommer jag förlora. Nu blir det fel. Japp. Nu kommer det komma saker. Japp. In med Ville Pigson. In med Ville Pigson. Blev Ville Pigson glad? Eller är det jag skulle? Japp, okej. Okay. Slå dem då. Kan inte slå dem. Ville Pigson. Så ja. Oh, äntligen. Vi rushar ändå. Oh, där är han. Varför gjorde han det nu? Ja, okej, okay, nu föder de barn.
Hej då! Yay! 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 Dark. Det tror man Dark. Nej, Dark Lord. Ah, nu är hon klara. Och så är hon gravid. Oj, vad snabbt det går. Liten. Heter hon bara Liten? Liten Höst heter hon. Och de är 100% glada. Det var ju kul. Så. Oj. Vad? Vad hände? Inget hände. Bra, nu ska vi se. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Det här var ju bra. Good. Very protective. Här är vi dem. Här är vi den. Här är vi dem. Här är vi den. Här är vi den. Här är vi dem. Här är vi dem. Här är vi dem. Buff. Buff. Huff. Buff. Jag är buff. Kan... Vad var hon? Ja, det är hon. Okej. Vem var andra? Food. Oh, nu kör vi! Rush! Du. Varför ska det fejla? Så började det brinna, det var ju bra. Upp med han! Vad gör du? Dit ska jag. Aj, aj, aj. Döda dem. Yay. Pipipidim. Är hon den feta? Eller är hon inte fet? Hon är ju gravid. Kan den. Så där. Jaha, vad skulle jag göra? Vad var det jag skulle? Just det. Vi gör så här så länge. Så tillbaks. Så. Vi måste rusha igen. Oh, yes. We do it. Yeah. Vad har vi nu för? Sälla weapon. Kolla 3 weapons. Aha, ja, det kan jag ju. Får se om det är några nya saker i den här. All låten är ju... Den är rätt cool. Den är här borta. Den är väldigt bra faktiskt. Vad var det? Jag har det var den. Har vi 6 cap. Jaha då. Har bara hittat så lite saker. Jaha, det där var ju inte så himla bra. Huffy! Jag bara, huffy. Har vi? Ja, vi har råd med. Skit inte, vi behöver 14. Men mamma. Kan vi öppna det här? Snyggt det ser ut när man opererar den. Så fint ut. Det ser så himla fint ut. Ja, fint. En lång tid. Okej, det där tar lång tid. Du
Borde vi inte uppgradera den? 700, den kan vi uppgradera sen. Vad ska vi då göra nu då? Kan vi göra? Jo, här. Vad kan vi göra här? Man kan sälja det. Det ska vi inte göra. Vad man nu kan ta. Kan vi sälja? Ja, vi kan. 50, 200, 50, 2. Den där säljer vi. Ska bara se om de hamnar. Aj. Fel. Ja. Då gör vi så här. Oj. Nej, fel. Vad är den? Är det den? Ja. Då är det där vi har på den. Så. Kanske var dåligt av mig, men jag är så. Jag är dålig av mig. Vi kan ju... Ja, jag bygger en hiss till neråt då. Vi kan bygga en hiss. Kan man? Oh my god! Vi behöver en som jobbar där nere, så dig, vi sätter dig att du får jobba där. Och så har vi där. Ja, och ner nu. Och där är det jag. Så sitter de längst ner där och äter. Det är bra. Varför börjar det brinna helt plötsligt? Gud vad dålig han är på att äta liksom. Det börjar brinna helt plötsligt. Vem är det? Oj, det är Dogge. Det är Dogge som är där. Han är jättedålig på att äta. Det är så här hans privata lilla kök. Det där är Dogges lilla privata kök. Oj. Vad får vara där? Hur går det för vår lilla kille på explorationen? Och han blev lite skadad. Ja, han kan ju ändå ta en sån. Okej. Kan vi... Ja, vi... Nej, vi kan inte ta bort den, men vi kanske behöver den snart. Ja, vi behöver definitivt den snart. Level up, level 4. Och våran lilla Valle får inte ens level 3 än. Gud vad dålig min Valle får. Han skulle vara bäst.
Han har i alla fall bästa kläderna, bästa vapnet och alla sådana här saker. De är 85% glada, liksom, vad kan gå fel? Allt kan gå fel. Ja, dit drar vi inte. Säg inte att det blir katastrof. Du kommer säkert komma. Japp. Slå dem. Kill them. Det var bara två. Ja. Oj. Slå dem. Men varför springer du? Slå dem. Varför dog den första på direkten? Ja, bra. Du ställer in för ingången så att han inte kommer ut. Det är ju jättebra. Så okej, det gick inte bra. Vi börjar få lite dåligt med mat. Vi måste köra. Varför liksom? Så börjar det brinna där igen. Trevligt. Och de andra ovanför, alltså de står ju bara där. Vad fet hon är. Oj, vad? Vad gjorde jag? Och hon började springa där i. Okej. Men hon kan ju fortfarande jobba som hon där. Och äta. För man måste ju äta när man är gravid. Eller äta rätt mycket när man är gravid, va? Jag vet inte. Jag hade varit gravid. Vad gör det här? Ingenting. Vad gör vi här? Ingenting. Okej, vad gör vi? Hisse. Okej. Dark Lord. Han får heta... Alfred Lord. För det är ju Alfred då som är med i Sagan. Coolt. Kan jag typ inte göra någonting? Ja, jag kan inte göra någonting. Eller jo, jag kan göra saker. Nej, jag gör det där. Jag kunde inte göra någonting. Trevligt. Vad hände där? Det där var konstigt. Om där drar vi dit. Så. Bam! Så, jag har ju fullt med el. Så det behöver vi inte göra så. Men om alla... Först måste vi hända den. Hej. Kan inte han ta den? Okej. Ja, vi har bara hittat 6 kronor. Ska vi dra hem då, Valle? Jag vet inte. Ska vi verkligen det? Ska vi? 27 minuter. Recall! Nu kör vi. Yay! Där kommer jag. Trevligt. Collect. Vad ska jag handla då? Han får vara här, får han vara.
Och level up. Level 2. Yay. Sluta. Level 3. Har vi inga fler? Nej. Tack för att ni har tittat. Ses i nästa avsnitt av detta. Om ni gillar det här, så gör jag fler då. Glöm inte, tumme upp, prenumerera för fler såna här roliga videos. Ja, nu ska jag ner och leta Pokémons på Slottsskogen. Ja, glöm inte, tumme upp, prenumerera. Titta gärna i Miniplay, en bra kanal som gör mig. Så ses vi i nästa video. Hejdå!